allt fler platser på webben vill att vi har ett SSL-certifikat i vår webbserver. Vi vill kunna få det här hänglåset som symbol för adressnamnet. Vi vill kunna överföra data och datan ska kunna överföras på ett krypterat sätt. Det finns flera olika varianter av certifikat som nyss nämnts och det vi ska använda i det här fallet är självsignerade certifikat. Vi vill använda ett självcertifierat certifikat så vi börjar med att logga in på vår virtuella maskin. Så där. När vi ska använda ett självsignerat certifikat så finns det då en del olika kommandon som vi behöver skriva för att kunna fixa in det här och generera det här certifikatet. Jag börjar med att installera programmet som heter OpenSSL som då innehåller alla kommandon och saker som kan tänkas behövas för att använda mig av SSL. OpenSSL är en av de programvarorna som är installerade i grundutbudet så jag behöver inte installera något nytt. Men nu ska vi då tillverka våra certifikat. Jag behöver placera certifikaterna någonstans så jag skapar mig en mapp. Make Directory och i Etsy vill jag i en katalog som heter SSL skapa mig en mapp som heter Local Cert. I den mappen vill jag placera mina certifikat. Nu har jag gjort mappen för att lagra certifikaten så nästa steg får bli att generera certifikaten. Jag skriver Open SSL REQ för att jag vill requesta en new certificate. Typen är X509, det är den vanliga typen av certifikat X509. Hur länge ska det vara giltigt? Ja, vi kan väl dra till med ett år, 365 dagar. Var ska den då spruta ut det här certifikatet? Jag får ge flaggan out för att berätta var någonstans vill jag att mina certifikat ska sparas. Och outfilen här, nu blir det lite långt här. Outfilen är till Etsy, SSL, Local Search och filen heter apache.pem. Det är den filen som ska lagra våra privata nycklar. För det är privata nycklar som vi gör. Nyckelutgåvan eller nycklarna som skickas ut skriver vi key out. Och key out ska till samma ställe och det vi vill generera är en ny key. Alltså till Etsy, SSL, Local Search och Apache.key. Så det vi skriver här, vårt långa och småkrångliga kommandon, kommer att använda OpenSSL för att göra ett nytt certifikat av typen X509. Det här certifikatet ska vara giltigt i 365 dagar. Själva certifikatet ska skickas ut till filen Etsy, SSL, Local Search, Apache.pem. Och nyckelfilen ska även den skickas ut till samma mapp fast den filen vill vi döpa till Apache.key. På det där sättet skriver vi för att generera ett certifikat. Jag hoppas att ni hängde med på alla tecken som vi skrev. Jag testar om jag har skrivit rätt genom att trycka på Enter. Jajamensan, jag skrev rätt. Write the new private key to min ny key-fil. Jag behöver använda en passphrase så jag kan väl säga superhemligt skoj exempelvis. Och så verifierar jag den där. Superhemligt skoj. Nu ska jag svara på en del frågor som har med det här certifikatet att göra. Vilket land gäller certifikatet? Landet är SV. Vilken stat är det som det gäller? Jag kan väl trycka på Enter för some state. Jag har ju inte direkt staten här. Vilken stad är det? Trollhattan och här undviker jag att skriva mellanslag och jag undviker att skriva OEÖ också. Organisationen, ja, leksak
Böcker AB för min organisation. Vilken avdelning är det? Ja, det är ingen avdelning alls. Jag trycker på enter. Vilket är mitt namn? Ni kan väl skriva Christian exempelvis där. Min e-postadress. Bla bla bla. Ille@jag.nu säger vi. Och nu är certifikatet skapat. Om vi tittar vad nu finns i Etsy, SSL och Local Search, så finns där en mapp innehållande två filer. Dels en nyckelfil och dels min privata nyckelfil. Så än så länge allt väl. Men nu ska vi ju använda de här också. För att slå på användningen av SSL i min webbserver så säger vi A2EN mod vill vi lägga till. Vi vill enabla en mod och den modulen som vi vill enabla heter SSL. Så A2EN mod SSL. Det där enablar SSL-stödet för den här. Vi kan nu läsa all text som finns här och det finns bland annat lite information om just självsignerade certifikat. Vi startar om vår webbserver, System Control, Restart och Apache 2. Vi har nu startat om servern. Vi vill gärna se vad det är för någonting som har hänt. Så vi säger Nano i vår Etsy. Apache, Sites Available och Webroot som våran serverkonfigurationsfil hette. Vi ser här att i den här filen så har vi bara saker och ting som har med 80 att göra. 80 är ju den vanliga porten så förlåt. Det vi behöver göra är att lägga till saker som ska gälla om man kommer med HTTPS-anslutning. Jag börjar med att kopiera de här raderna eller klippa ut dem. Jag markerar dem och trycker Ctrl-K för att kutta ut dem. Går längst upp i filen och trycker Ctrl-U för att pasta in dem där. Jag snyggar till lite grann genom att ta bort den här tabbtecknet som finns före. Och nu är det då konfigurationen för 443 som jag vill skriva. Oavsett om jag kommer med port nummer 80 eller port nummer 443 så kommer det här att gälla. Det är fortfarande samma webbroot, samma person som administratör. Loggfiler ska skrivas till samma ställe. Men vad det gäller HTTPS-anslutningar så är det några speciella saker. SSL Engine On behöver jag till exempel säga. Slå på stödet för att använda SSL på den här servern. Därefter SSL Certificate. Bra där. File. Var är vår certifikatfil någonstans? Jo, den ligger i Etsy. SSL. Local Search tror jag döpte mappen till. Och filen hette apache.pem om jag inte minns fel. Apache.pem. Nästa sak jag behöver berätta är SSL Certificate. Det här är ett mycket bra ställe att stava rätt på. SSL Certificate Key File. Alltså nyckelfilen som jag använder. Var finns nyckelfilen? Ja, på ungefär samma ställe. I Etsy. SSL. Local Certs. Och den filen heter apache.key. Det var de filerna jag precis genererade. Så nu har vi sagt till att om man kommer med en HTTPS-anslutning så vill vi använda mig av SSL-maskinen och certifikatfilen och nyckelfilen ligger på de ställena som står noterade här. Jättebra, jag trycker Ctrl-O och Enter för att spara undan den här nya. Jag trycker Ctrl-X
för att avsluta det hela. För att det här ska riktigt fungera så behöver jag editera en sak till. Om vi editerar filen som ligger i Etsy, Apache 2 och heter Ports. Så står det här att jag lyssnar på port nummer 80. Jag vill dessutom lyssna på port nummer 443. Jag kan se här att om modulen SSL är aktiv så kommer jag att lyssna på 443-porten. 443-porten är ju våran HTTPS-anslutning. Så som standard så är det port nummer 80 som vi använder. Men om SSL är påslaget, om modulen är påslagen, använder vi även port nummer 443. Strålande. Vi hoppar ut, för nu behöver vi inte göra mer i den där. Det vi behöver göra nu är att starta om vår server och hoppas på det bästa. Vi skriver system, control, restart, Apache 2. Enter passphrase för nycklarna. Jajamensan, vi fick ju skriva in en nyckelfras. Det här gäller enbart när vi har sådana här självsignerade certifikat. Så jag skriver in min lösenordsfras. Lösenordsfrasen var, om jag inte minns helt fel, superhemligt skoj. Och nu har vi konfigurerat upp våran SSL-server. Men fungerar den? Om vi tittar så står det nu ej säker och använder HTTP. Jag kan trycka på reload och sajten fungerar. Om vi nu ändrar protokollet till att vara https://, så surfar vi till webbserver i vanlig ordning, men den här gången med hjälp av https. Trycker på enter. Det kommer upp information om att anslutningen är inte privat och angripare kan försöka göra jättefarliga saker. Det här är inte en riktig certifikat. Vi ser information att certificate authority invalid. Så här blir det när jag använder självsignerade certifikat. Om jag trycker på avancerat i den här webbläsaren. Och ej säkert står det här nere, så kan jag ändå fortsätta till webbservern. Hur den här ser ut beror sig på vilken webbläsare man använder sig av. Men i webbläsaren jag har just nu så ser det ut på det sättet. Jag fortsätter till webbsidan. Och ser att här har vi filerna som jag har skapat, mina vanliga webbfiler. Jag använder HTTPS, dock är det överstruket på grund av att jag har ett ej korrekt certifikat. Men jag kan ändå titta på certifikatet som vi har genom att högerklicka och titta på vad för information som finns om certifikatet. Oj, inte där. Men om jag högerklickar här så ser jag information om certifikatet, vilka behörigheter och så vidare som finns runt det här och vad jag kan göra för att förbättra säkerheten. Och det vet jag. Jag kan förbättra säkerheten, där har vi knappen. Om jag trycker på knappen så ser jag information om certifikatet som jag precis skapade. Det är utfärdat till Christian på Leksaker AB och jag kan se information om mitt certifikat här. Eftersom detta är ett självsignerat certifikat så säger certifikatet inte mer än att jag litar på att jag är jag. Och det är det man får helt enkelt när man använder sig av ett självsignerat certifikat. Men i alla fall, på det där sättet gör jag för att generera ett sånt här certifikat. Det var en lång och krånglig rad som börjar med ordet OpenSSL. Och efter lite konfiguration i min webbrotkonf så har vi faktiskt fått vårt självsignerande certifikat att fungera. Det var det jag hoppades på. Ha det gott!